Hejsan på er! Välkomna till ett eh, fullspäckat avsnitt av Travkött. Hur vet jag att det är fullspäckat? Jo, för det är travets eh, kanske finaste period eh, ja, framför ja. oss. Mm -hmm. Påskhelgen, vi står med ett V86-program framför oss. Vi är Jackpot på V86. Sen är det ett eh, topptrav runt om i Europa mm -hmm. eh, under den kommande perioden faktiskt vi kan ja. snacka om. Jag heter Kristoffer Jakobsson. Vid min sida har jag Sören Englund. Ja. Och Sören, det här är ju avsnitt 193. Ja. Så tar vi bort ettan, vad har vi då? Ettan, då har vi 93, 93 mm. kvar. 1993, det där är... Eh, var det ett riktigt sketår. Hög ränta och... Allmänt jävligt va. Eh, vad vet jag? Jag vet att det kördes fyra stycken travlopp. Du ska få ett litet läxförhör nu Sören, mm, på, mm. på 93. Och det kan ni som lyssnar också vara med på. Jag kommer fråga efter storloppsvinnare. Och sen så får du Sören alltså resonera och tänka och blicka tillbaka. Vi börjar med en enkel, eh, i din värld, tycker, tror jag. Storkampionatet mm. 1993 vanns av... Ja, jag säger Lovely Godiva. Varför säger du Lavligodaiva? Jo, för att jag vet att den följde på innan skott Och jag tror att innan skott vann 92. Det är så jag försöker komma ihåg det. Men det är inte säkert. Jag kanske kommer ihåg ett år fel åt något håll. Men just nu när jag inte alls var beredd på det här. Men det borde ju finnas i ryggmärgen och Så jag säger Lavligodaiva. Även om det kan vara så att det var ett år senare alltihopa. Mm. Vet du vem som vann 92, Sören? Men jag försöker resonera mig fram Att det var Ina Det gjorde hon inte, det gjorde Nej. Royaling med Örjan Kihlström, ja, Tommy just, Högt ut som skam tror jag Ja, alldeles på 12 Ja, tror jag. ja. Jag Tommy han 90 gånger, 90 gånger tror jag Ina skott vann 93 Och Lovely Godiva vann ja, 94 där. Ja men de gick efter varandra i alla fall, där det, det hade jag rätt i mina tankar Mm Pride då? Royaling, ja herregud, det var bara jag. Vem vann Prix 93 Englund? Nej, det, det vet jag inte. Jag säger spontant Seacov, men jag tror att det var kanske året innan. Nej, nej, jag är inte säker. Jag kan inte det. Säkert kan jag det inte. Men det kan vara rätt. Men jag menar det, ja. Jag Stig säger H Johansson? Kvinell? Ja. ja, just det. Just det, det. har du rätt i. För den kom ju Storchampion på 89. Sen följde det ju på där. Det var 93, så sent som var 93. Var inte du på Vincennes 93? Nej, det var jag ju inte. Nej, men du har var, du, du varit på en svensk seger på Vincennes nu. Ja, ja. Var det Dartanover? Dartanover, ja. 74? Ja, ja. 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 Nej, nu ska vi se. 70... 73, 73 tror jag. Ja. 73 kanske. Ja. Äh, vem vann Olympiatravet 93? Mm, det var inte alldeles lätt. Nu ska vi se. Olympiatravet 93. Jag hittar liksom inte riktigt... Du har nämnt hästens namn? Det har jag gjort. Quinell. Quinell ja. ja Bra, är den. Ja. Det var ju för att du kom med en led, ledtråd, helt enkelt. Quinell startade inte i Elitloppet 93 och det gjorde inte fjolårsvinnaren Billy Joe Jimbo heller. <laughs> utan då gick första platsen till vilken häst i Elitloppet 1993? Jag hade du sagt 94? Det hade varit lättare, för det var varit <laughs> Men vem var hade ju varit en, en fråga På spåret till ja. en random människa i buren Sören. Vem mm. som vann Elitlopp 94. Inte ja. till, till Göteborgs mest travkunniga människa. Mm. Ja, jag går nog och bet på den nu. Hade du sagt 94 och 95 hade jag sagt KPA, du hade ju säkert varit rätt. Harald Grendel tränar var det den där Sikav? Då var det Cicav. Så Ja du ser, du ser, nånting vann han i alla fall där. Före Norden Hanover som var tvåa. Och, och, och så nära var Olle den gången. Mm. Nu visar jag med händerna ungefär 5 cm. Mm. Och Park Avenue Cathie var Aha. trea. Mm. Göran Johansson. Precis. Från Färjestad. Var det den hästen som gick eh, till mörka ödet till ja, mötes ja. nere i Italien? Yes. yes. Vet jag, min, eh, first, ett first, ett first. tidigt minne från min barndom var att pappa ja. eh, berättade om den här fantastiska hästen och den här mycket tragiska mm. olyckan. Ja, eh, de började innebrända det här. Tre topphästar. Mm. Ja, då fick ni transport. lite hjärngympa ah, inför... Ja, det... eh, Avsnitt 93 mm, alltså. Mm. På framsidan av programmet så ser vi Majors Corona. Eh, när den startar kan ni lira den i vilket montélopp som helst. <laughs> ja, eh, för det var... ja, det är en härlig travteknik på den hästen. Ja. Du, nu ja. går vi in ja. i leken. Vi gör det med lopp nummer ett. Eh, som ni hittar på sidan 4 i programmet. Ett klassiskt nolllopp. Mm. Men... Om det var travronden gjorde en, en treåringsrankning. Mm. Eh, det är inte så att jag för anteckningar om vad... Vad, vad de säger om sina treåringar, trä, tränarna. Men jag skummar igenom lite. Mm. reagerare på Johan Untersteiners Cheops. Eller Cheops. Mm. Mm. Man får väl lära sig uttalet. Framförallt för den där mamman var ju lätt att komma ihåg. ihåg Hon drog det ja. första varvet med Tina Ja men det in, gjorde hon ju. Ja. Och tjänade väl någon mille. Men, men man la ju namnet på minnet i alla fall. Mm. Mm jag har satt den etta och jag kan nog inte tippa emot den heller. Även om jag inte alls vet om det är rätt. Jag har liksom ingen riktig känsla för att de här hästarna, man inte har sett dem ordentligt. Eller man har inte sett dem, hur de rör sig överhuvudtaget. Men du! Ja. Vi, om vi, vi, vi backar bandet lite. Ja. Vi hade ju trav i fredags. Ja, precis. Och ju äldre man blir, ju längre blir intrarna, Och ibland så ställer man <laughs> frågan till, till sig själv, varför håller man på med det här? Uh, och då kan man ju få svaret till sig själv ibland. Long gone river. Ja, lopp, ja. Jättefin. Lopp ett i ja, fredags. Ja, precis. Uh, för oss som har varit med länge här tänkte jag säga. Så finns det vissa, ja. vissa moment och höjdpunkter i vår, liksom vårt Åby-liv. Jag vet att när Vejo värmde... En Sky-häst som var efter Love you, som var tung och skör. Eh, men han värmde 10 400 meter i nollloppet. Det var en sån där grej. När Benny Christensen värmde Lillie Axe. Också någon mm. sån där idiot. Alltså det finns vissa grejer, vissa detaljer man kommer ihåg. Och mm, så är det. Eh, jag, var helt, jag var helt betagen över sista sväng. Framförallt. Mm. Eh, och man ska inte kolla för mycket på, på, på klockor och sånt där. Jämt och ständigt. Man ska titta på intryck. Ja, det är ju det viktigaste. Och... är Det var helt otroligt vilken häst. Mm. Och du kan ju säga vad du hade på klockan då? 9, 3, 500 meter vet jag att jag hade den gången. På den hästen du pratar om. Vilken pratar vi om då? Ja det är ju den där uh, Skay. Jag tror att uh, Loket var med och ägde den. Ja, vä just värmning. Men ja. vad hade du på klockan på Long Island River? Nej, men värmningen var väl inte så... Nej, var men själva tolv... loppet. Ja. Ja, det var... Nej, det kommer jag faktiskt... Det är för nära helt enkelt. Aha. Ja, men det var ju inte sådär vråd, snabbt men det var bra. Det var ju okay. bra intryck, absolut. Tio. Åtta sista fem, tolv så var, var ja. en sista var ja. sista barver. tusen, ja, det, där, det nog var bättre. ju min och din och, och ja. pressläktarens åsikt. Christoffer ja. Eriksson sa ju att han körde underkant tolv jag, i, ja. i, på ja. sin klocka. Ja. Men framförallt hur hästen såg ut. Alltså, den längde på sig om man säger så. Ja, den ligger ner. Alltså det ja. var som liksom ja. att du slängde i på en pansarvagn. Mm. Det tror ju inte ja, det tror jag, det tror jag, inte jag fungerar överhuvudtaget. Men, men jag förstår hur du tänker. Det gjorde liksom att man uh, orkar med ett tag till. Ja, Så mycket absolut. kan jag säga. Jag var absolut. riktigt peppad på trav ja, efter det där. Ja. Alltså. Uh, han har ju Beauty smart face här, Kristoffer Eriksson. Mm. Var ju, ju mot den där... Uh, nu ska vi se vilken det är. Nummer sju. Och var ju en bit, något före i alla fall. Mm. Det det Eller Vänta lite grann, det var mot nummer, nummer åtta var det den där kvala. Nej, nu ser jag alldeles fel här. Mm. Uh, nummer 6 är det väl jag pratar om? Ja, Jersey, nummer 6 och ja, Bjuder ja. Smart Face mot varandra. Det, det gjorde de, det gjorde de. Uh, fördel 1 där Men ettan var klart för det, men det säger ju egentligen ingenting hur de kvalade. Det är ju bara att de har känt på dem i ganska bra tempo. Men vi tror väl på den där Keops, att det kanske till och med kan vara vinnaren. Det är aldrig roligt att tippa ut en nolla som har fjärde spår i voltstart. Det kan jag ju direkt säga som ett litet frågetecken för alltihopa. Speciellt inte när jag inledde och sa att mamman var stekhet. Ja, men det var den. Det var den. Jag kommer ihåg den där hästen också. Alltså, det finns ju lite sköna ja. hästar här också. Padiba, den är ju döpt Lasse, ha Lasse Grönberg. Ja. Det, är ju... det här är ju en jättekul morsa där, Sida, som nu kommer ut med sin första. Precis. Och ja. Lasse Grönberg, han är ju bajare. Hammarby. Hammarby, Hammarby. Och där spelar ju en ja. spelare som heter Padibba Ja, ju, För några så år kanske, sedan. Ja. Och så var han ju duktig i Och så döpte Lasse Hästen efter det. Mm. Ehm, och nummer nio heter ju Kung Bertil. Det låter som han är döpt <laughs> efter liksom stallkatten. Att det finns en ja. katt i stallet som heter Bertil. Prins Bertil känner ju jag med det namnet. Bertil. Det är ju prins Bertil. I, från kungahuset då. Hur är han släkt med den kungen som sitter nu? Nu ska vi se. Var, var inte kung eller prins Bertil måste ju varit farbror till honom antagligen. Det är otroligt. Du vet alltså inte vilken häst som vinner Storchampionatet. Men, men du kan kungens släktträd? Ja men. Det ska man väl kunna lite grann i alla <laughs> fall. Sen är det inte säkert att det är 100% rätt. Men prins Bertil kände, han var ju den motorprinsen kallas han ju. Mot för han var ju så väldigt intresserad av bilar och motorcyklar. Speciellt bilar. Ja. Han var kanske Kungliga Automobilklubbens ordförande i många år, tror jag i alla fall att han var. Ja. KAK uttalas det väl? Kungliga Automobilklubben. Jag visste inte att det fanns en sån. Jo, jo det fanns förr i tiden. I alla fall. Jag vet inte om den finns kvar. Men, men no, Prins no, Bertil var i alla fall uh, ordförande eller vet jag, under ett antal år. Nog om ja, eh, ja. hovet. Ja. Lopp nummer två. Vokaltestet. Ja. Ett öppet fyraåringslopp. Och tre Asteroid har i sina ljusa stunder, alltså när man var tre, ja. varit idiotbra. Grant Hall kommer ju underifrån. Vi har bra fjolårsmeriter på sju mm, verkligen. Full av Muscles gör Europa debut. Aquarius Face, vart har man honom? Äh, det här är ett kul också. De ska ju börja trimma upp sig nu inför kanskvallen Så att det blir väl ett intressant test uh, testa här. Lite hur var de är just den här gången. Så är de antagligen ännu bättre allihopa. Till kvalerna där de nästa fredag då. Den 22. Vi kan säga att Inderock använder med skor. Det säger ja. någonting kanske om... Mm, mm. Den, alltså om Attityden. Precis. Ja. Och att det är lopp i kroppen mm. rent Ja. Det finns ju vissa tränare man kan säga, de behöver inte lopp i för att vara bra. Nej, det är sant. Hamre är ju en sån. Mm, mm. Jag har aldrig sett en, en häst från det stället bli bättre med loppkroppen. i kroppen. Det blir de egentligen automatiskt. Men okej, okay, det kanske inte är så att det är ögonfallande mycket bättre. Det är ju ett rätt lökigt spellopp, Ja här. det är det. Det är det absolut. Jag Nej. vet inte. Men jag, jag tycker att du har hamnat ganska rätt här. Treande, I och med att han gick så bra mot Amadeus Beber under bästa bäst av Dream Trio i den finalen. Det var ju riktigt bra final på Suvalla. Så den var ju i... Eller tänker jag fel nu? Det var ju på Åby, ursäkta ja, det, var inte final, ja. Nej. Ja. det var ju inte final. ja. det var Beber ju var för, förr, före, före Best ju Dream Trio på Åby. Helt OB. rätt. Och Hästarna har, vet jag men jag fick för mig fel lopp. Det var ju ett försök på Åby. Båda var bra och Asteroid var ju väl också bra som fyra. Någon liten bit bakom, någon längd bakom. Sen så får man ju också lyfta... Jag tycker många av våra tränare har bra form på grejerna. Mm. Men Henriksens form ja. eh, som tränare mm, är ju mm. riktigt bra just nu. Mm. Eh, King of Greenwood vann ju i lördags. Ja. Eh, Tim och K av Komman Yellow V. Uh, ja, debuterade det debutera ja, Det i fredags var ju bra, med seger. Ungefär, och här kommer ju jag alltså skulle... en häst som... Konstigt. Den har inget rekord i programmet. Det är konstigt. Mm, nej, det är väl att den inte har gått någon våldsstart. och har blivit fel på något vis. jag har hoppat bort de här... Mm. Den har gått 10 i, i alla fall. Och det är ju ja, var och ja, varannan häst där över. Men det det kul att på se i ja, alla fall. Ja. Du, vi får um, ja. höja farten och vara lite mer konkreta låter ja. det som. Ja, lopp nummer tre, det är ett treåringslopp. Fyra, Pallas Bo stod för en håll käften-upphämtning efter galopp debut. Nu är det autostart. Och det är ju mycket gynnsamt, tror jag i alla fall. Nu tror jag att den kommer iväg. Det är ju en stor, stor häst. Så att eh, voltstart var nog inte så kul för den, speciellt inte på ett fjärde spår. Men nu skiftar vi till autostart och då är fjärde spår plötsligt riktigt bra. Så jag tror ju att den kommer att vinna ganska lätt. Det tror du? Ja, det tror jag. Vad ska man tänka på när man har sett hästar göra bra upphämtningar efter galopp? I första hand att det är en bra häst, självklart. Om din bedömning att det var en bra upphämtning är rätt, så är det ju, visar det ju att den har hög kapacitet. Och det såg ju verkligen ut så. Det var ju som du sa, håll käften prestation. Så att det var den... Vi kan ju inte annat än tro på den den här gången tycker jag i alla fall. Nej det är sant. Eh, vi kan notera att 7 Art eh, vann första starten. Ja. Typisk bergmatchning. Hittade igång något sådär... Mm. Mm. 300 klopp på Örebro. Och sen dyker upp. Sen är jag lite spänd på den där eh, Hemingways Soto. Mm. Eller Sotto. Ja. Eh, Gordon Dahl. Har väl prenumererat på, på titeln Dansk uppföljningslöpning. Ish, känns det som. går ja. Dahl är synonym med eh, tvååringstävlande i Danmark. Och tidiga hästar. det mm. han. Mm. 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 Och här har han alltså en häst som... Vann första starten som tvååring. På, och det var eh, danska Derby där. Mm, precis. Och sen mm. har han gjort två starter. Alltså den har ju... Står ju billigt in i klassen på ett sätt. Mm. Står bra i ja, loppet. ja, som jag räknar så är det en här som är billigt in i klassen. Det är nummer fyra på Allasbo. Ja, ja. ja. Men jag fattar det. Ja, ja. Men jag är lite av uppfattningen att tider efter lopp, att det, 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 det ska man stå emot. Mm. Han var 1,77 hög, tror jag i alla fall. Om jag, om jag synuttrycket mäter honom. Så den kliver på på ett sätt som nog kommer att vara mycket gynnsamt i autostart. Jag, jag tror vi får se en jättebra prestation. Vi vänder blad till vfm ja. avdelning 3. Det är ett monté-lopp det här. Mm. Där Sörens danska lopparkiv har fått jobba hårt på hästarna mm. 4 Super Marre, 6 Leave no panic, panic och 7 Alexia Höjvagn. Mm. Eller har du tittat på dem? Ja det har jag gjort. Vad jag har jag gjort. du sett? Ja, jag, utav dem tror jag ju att sexan är... Jag tror att den kommer att vara bäst i det här loppet, eller placera sig bäst. Sen när den slår Ågren, det, det är jag inte säker på. För det var faktiskt en riktigt bra prestation på Sovalla senast. Vinner inte den det Jo, jag, jag har en känsla av det också. Jag tror att du är rätt på dig i tipset här. Det är ju en fin, fin ja. Malmqvist stam det här alltså. Rusty Dust på Long Island Ice Tea. Jätte, jätterolig, jätteroligt namn också. Ågren, jag gillar det. Jag gillar den här. Eh, tunt lopp. Ja. Super är ju kapabel, men den, den har sina problem helt enkelt. Men den är ju klart kapabel för att vinna loppet om den har den där, den där riktigt bra dagen. Mm. Men det har den inte varje gång. Och Senast stod den ju 20 tillägg på nummer 6 då, gick fram, forcerades till så pressade på den. Och det, den vägen klarar den inte, och inte när den hade gett den 20 meter, när den började pressa. Så att det, men nu står de lika start Och då ska ju rimligtvis nummer fyra Super Den är i alla fall den kapablaste av de två. Men nummer 6 är nog lite säkrare. Mm. Vi går till v avdelning 4. Där I sitt sätt att agera. Mm. Mm. Sju Laredo Bocco gjorde gör debut för Robert Berg. Köptes till hästägare hos Robert. Efter fem starter i tidigare regi. Mm. Du har sett de här loppen. Du har ett litet intryck av Laredo Bocco. Vad säger det? Ja, jag tycker den har varit riktigt bra. Det var en stark avslutning från femte utvändigt senast. Gick ordentligt in i mål. Under tretton sista varvet bra tryck in i mål. Nästan att han vann loppet helt enkelt. Och gången innan där det var ju... Ska man prata om dålig start så var ju detta nästan är någonting man kan visa för alla. Hur utnyttjar man volten mycket dåligt? Då, då, var det, då var det precis detta. Den tappade 15-20 meter precis i uppvändningen. Sen kämpar den sig i kapp och slog ner den ganska lätt. Så att den har nog både styrka och bra, bra löpegenskaper den där hästen. Nu gäller det ju för Robert att ta fram det här. Då. Jag kunde inte undvika att gå in och titta om de hade betalat någonting. Jo, det hade de. Svans, travdörr har de betalat till. Och de har betalat till British crown så Så de vill vara med lite senare i höst när de har fått lite, lite um, rutin. Och det kan ju naturligtvis Robert Berg utnyttja. Så är det ju. Och det, det är givetvis en spännande häst att titta på i framtiden. Ja, absolut. Alltså Sen om den vinner det här loppet, att det är bästa hästen på sikt. Det, det... det är det nog ganska säkert att det är på det viset. Två Golden Simoni, mamman ja. där, Hairspray. Mm -hmm. Snackar vi väl om i och så känns det som. Startar jag ja, ofta ja. här för... För Flemming. Mm. Sen så är det ju lite minidebut för Gennaro Casillo på Åbemark. Ja, på exakt, exakt. De håller ju till på Dunevads travkamp. Och har ju en filial här. Jaha. Enkelt sagt de italienska hästar är att de brukar vara rätt så snabba. Absolut. Både från start och till slut. Det blir ju ofta... Gud, jag har inte sett hundra lopp från Italien i Berlin. Så jag ska inte säga nej, så mycket. Nej. Men det är ju lite den typen av... Av körningen, att det, det, mm. det gasas. Sen är det en hel del 800-metersbanor där positioner är lite viktigare. Så att en fyr, treårig italiensk häst, tränad häst, kan liksom va, ha, ha lite andra egenskaper än en svensk treåring. Håller du med om det? Ja, det håller jag med om. Den är ju, som alltså, svensk häst vi pratar om, är New Newlove. Den är ju uppförd av Bengt Wallen med fru där. Mm. Så att, och de har ju lyckats med, rätt så bra med sina uppfödningar. Den här resten, ja, den ser ju inte ut som en treåring i alla fall, och den går tufft i lappen att det slut. Den kommer nog göra bra lapp men jag tror inte att den slår varken sjuan eller tvåan. Nu pratar jag nummer mellan Laredo Vocco och eh, Gullen Simo Simon där. Sen så blev jag inte jätteimponerad över Sexted Steader Victories debut nej, på. Nej. Man hade ju sett innan att man var till avkomma till Som mm. man givetvis hade höga, höga tankar om. Men han kanske behöver liksom lite lopp i kroppen för att komma igång. Eh, men Johan Unterström även nio Segway. Ja, som, ja. Eh, som också ligger där lite i sådär... Outsider-formatet i loppet. Mm. Det var en bra värdering. Mm. En del spännande hästar ja. inom eh, de fem första loppet. Det sjätte ja. loppet på Oby, då börjar ju V86. Och, mm. ehm. och jag har ju pratat om sten som, så fort jag kan. Mm. Den är ju alltid stått sig. Vi gillar steg. ju den. Vi gillar ju den. Att det, är en, det är en fin typ av häst. Ja, den är ju extra rolig om det står åtta gånger. Ja, självklart. Nu kan ju hela Sverige namnet på den. Ja, ja. Jo, så är det. Den kan ju vinna ändå. Nej, den kan vinna. Men, den kan vinna. säger jag. Ja. Hur bra är Even Steven? Alltså, den, den är ju väldigt bra på långa lopp i alla fall. Den avslutade i fjolåret med tre segrar i sträck på just långa lopp. Och nu dyker den upp i ett långt lopp i årsdebut. Så att det, jag tror ju att den är ändå hästen att slå i loppet. Jag tycker det är rätt favorit om den blir favorit. Det är Nästan inte är säker på att den blir. Den ska bli favorit? Ja, den ska bli favorit. Så min ranking här är ju 10, 11, 8. Och jag chansar väl med att sträcka på allihopa tror jag. De tre jag har nämnt nu. För jag vill se ett lopp i kroppen på Even-Steven, även om jag är rätt säker på att den kommer att gå bra. För han har ju precis rätt proposition i loppet. Eller speciellt att det gäller ett långlopp. Och det är där den klarar sig bäst. Sen... På, jag ska inte påminna. Men, eh, 20 januari vann Ninjas Boy, Påby. Mm -hmm. eh, P21 på en, på en hög 14 tid. Alltså det var snacket, den mm. skulle kunna springa 500 meter till. Ja. Nu galopperar den ju i dimman sist. Ja just precis, det var dimmedon eh, där ja. Men alltså... Jag tror inte han vill kludda med den. Han vill nog inte hålla på och släppa ledningar, eller liksom köra snällt, eller bygga. Utan den ska nog de liksom bara lufsa iväg den där hästen. Sen är den ju hopplöst svår att få i rätt gångart. Det ser, ju, det ser man ju resultat, rör de inte annat. Så Ska vi vet. säga att det kan vara en farlig outsider i spetsen? Det var väl bra va? Ja, eller en fräck spik. Ja, till och med det om du vill vara tuff. Det kan du gott göra. Sen startar ju Majors Corona som vi pratade om inledningen ja, på, ja. på framsidan. Men det var ju Monté-debuten som vi var så hänförda av. Ja, absolut. Och Conny Gustafsson sa ju till mig i Vinnarcirkeln. Efter en annat lopp, att ja. han hade gåshud aha, under aha. slutvarvet när han tittade på hästen. Så att den är ett monterlopp, nu bygger den kanske lite nu form här. Nu väntar vi väl på den till den dyker upp i ett sånt igen innan vi Innan vi snackar upp den totalt. Mm. En stark A-grupp låter det ja, som i alla ja, fall. Ja, absolut. 11, 10, 8, 1. Ja, det tycker jag. Men man ska ju våga. Prova om man hittar någon annan vinkel så ja, man inte ja. står ensam kvar. Digital indit 9 är väl inte heller jättetokig i det här loppet. Så att det kanske, kanske, kanske. V863, 3, 3 mm. Cindy Caraff. Eh, Generaro ja. Casillo, Lavio, stod på ett Varen Mödrene. Två raka segrar. Vad har de sagt Sören? Bara bombar till spetsen och leder med 20 meter hela vägen och bara sticker undan. Härlig travteknik i hästen. Det kan vara så att det är dagens säkraste vinnare. Du har så pass feeling på den? Ja, alltså. jag har jättefeeling för den. Jag kan inte tänka mig att det är någon som är jätt, riktigt nära i eu Och så tänker jag ju på de där Balboa som satt, Balboa Lux som satte banrekord på ABU När Jenaro um, Casillo var här senast att starta. Just det. 10,9. Det var nytt banrekord för utländska utländska fyraåringar. Mm. Den var riktigt bra, så att, uh, han vet nog när han ska starta. Och Jag fick bara plus när jag, när jag tittade i italienska lapparkivet. Spiken? Ja, det går gott att spika den. för att Då behöver vi inte gissa på vilka det är som är med emot. Utan vi, om vi bara trycker trycker dit den som en spik direkt, så har vi gjort jobbet i lappet. Mm. Äh, och och det, är, det finns ju en väldigt kul grej till med loppet. Det är ju Rick Ebbinger kör den. Håll, honom håller jag ju jäkligt högt. Mm. Underskattad kusk spelmässigt tror jag. idag. idag. Nej men jag tror folk inte ja, fattar hur duktig han är. Ja, han, är, så... han är. Han är jätteduktig. Det är väl bara att... Och, och... Gå lös helt enkelt. Ja men se, se lite det där... Det där också. Ja. Nu har ju Mikael Imschik väldigt bra hästar. Men det ja. syns ju ja. också när han kör, när han har kört lite åt Adrian Kolgjin bland annat. Yeah. Att, att han vet hur, hur hästen ska trava. Precis som att Björn Goop kan komma till Italien, eller, eller Tyskland eller Frankrike och hävda sig. Så är ju mm. de, de absolut bästa i, i, i ett land. De duger ju i ett annat land. Precis som att lars Anvar Kålle mm. skulle nå framgång om han körde regelbundet i Sverige. Eller mm. vi har sett Mika Fors komma från Finland och köra med bra ja, start i Ja, verkligen. Vidare. Man, men så måste man tänka. Man ska ju inte glömma här... Jag ringar in Oldsen på Exclusive JM. 83 ja, gånger ja, vid seger det, i början på mars. Ja. 51 gånger såg ni när den var tvåa ja. näst senast. Senast så gav den 16 mm. gånger. Ja, det var en riktigt bra, bra vinnare. Inte för vara elak här, men jag tror kollektivet tryckte ner Grimfrost till 3,60 med Goop från springspår. Mm, mm. Eh. Det är så lätt att ta till sig Björn Goop. Ja. Men det, det var helt fel, det var det absolut. Men då har man inte tittat nej, på så nej. mycket trav. Anders Kristiansson är ju också riktigt skaplig. Den är ju kul kusk att följa när han står i lite lagom Så det gör han ju nästan alltid. Ja, en bra spelkusk. Ja, absolut. Eh. Jag gillar det och ser det i alla fall. V86 avdelning 5. 15 hästar bakom bilen. Här hade jag ont i magen när jag skulle Oj. hitta fyra hästar och tippa. Mm. Och Nu ser jag att det kanske skulle liksom... Jag är ändå svag för Arvid SH's, Alltså... Utveckling. Och det får man nog säga att det är. Den tjänar 450 000 som sexåring. Mm. Det är väldigt sällan hästar alltså har den, den kurvan. Mm. Det är ofta att man har tjänat pengarna i början på ett, på ett på ett mm. annat vis. Men Fredrik Persson har gjort ett jättefint jobb här. Och sju år är ju inte överårigt på något sätt. Så att den kommer säkert att göra bra lopp i år Eller tjäna en hel del pengar i år också. Verkar ja, som ja. den trivs också på AB bra den där resten. Utveckla det! Jag tror den har vunnit sex av sina tio lopp här på AB. Ah, det Ja. ja. Eh, så jag vet, jag har nämnt den någon gång ja, tidigare, att han har en bra, bra statistik just på AB. Så att han... Jag tror han bara har en seger på de andra banorna han har vunnit på. Så han har inte upprepat det, utan han har bara vunnit en seger där. Men på har han upprepat det så att det har blivit sex segrar. Sen så finns det något som heter att eh, blyga pojkar får inte kyssa flickor. Eller nej, något sånt, nej, något nej, sånt nej. där. Och det ja. kan man väl säga om Ready Tonight. Mm. Uh, och det är ju inte han som väljer vilka lopp han i. Nej, det är det inte. Men det är klart, han kvalar in till Europa Derbyt, äh, Står då i, alltså, i ett i ålderssemifinalen. mötte mm. ju en viss Calgary Games. Den gick ju i, i, i tuff konkurrens under fjolåret. Då mm. kan man tycka att 200 000 är maget. Ja, men är du inte med i loppet så vinner du det är definitivt inte. Nej, nej, sant, äh, sant. Är det är sant. Eller Jaromir Jager eller om det var Gretzky, som sa att du missar alla skott du inte skjuter. <laughs> ja, det, eller något sånt där. Alltså... Det. Den kan ju stå liksom mm. lite billigt inne i klassen Men det som gör den, det, det gör den. Tänk på att när den kvala till det ut UET-derbyt som du pratade om då. Så var emot mot Calgary Games och Mr Hercules Som var ett av två förra Och de körde ju ett ruskigt slutvar där. Så att den har ju farten i sig och möter ju... Den går ju i alla fall ner i klass. Det är inget snack om det. Sen ska den vara bra också för dagen. Det begriper jag också. Men varför ska den inte vara det då? Jag tror till och med att det stod jänkarvagn på den. Var det inte så? Hur rankar du loppet? Jag säger ju att nummer fem är ju bästa i loppet, så den kommer jag ranka etta. Sen, sen tar jag ju med då är vi där så tidigt. Jag tar även med Brand, brandburs Jukebox som jag kanske hade haft tvåa i ranken om det hade varit två sex. För det är ju hans bästa, absolut bästa. Och sen eh, vill jag ju alltid varna för Dortmund som jag tycker är en stark och finast. Döden Dödums blev lite, lite het eh, i årsdebuten där i skriver. Och ja, det den såg inte så jättebra ut sista biten, men nu kommer det vara ryggar och spurt sista så det passar ju hästen mycket bättre. Har gjort tre lopp, bevarat var tvåa, trea mot jättebra hästar. Så att det, den, den duger bra, mm. Vi kan väl. Också säga att köra in 300 000 med en 8 efter skogens joker Som Hans Krebas gjorde under fjolåret mm, med Bronspris mm. jukebox Följde upp med, med en seger inom STL på Kalmar. Det är också ja. snyggt gjort. Men om Johan spetsar med Tonight Som känns hyggligt påställd För att få lite startpoäng och sen ja, kunna ja. gå in i, i bronsdivisionen För att kvala in till elitlopps, eh, finalen i meetinget. Mm. Nu är vi ju superhypotetiska. Men oh, det, det, det känns ju som att får han köra 14,5 första varvet och du sitter i femte utvändigt. Då får du tugga rätt bra om du heter Dortmund. Mm -hmm. eller ja, jag säger, jag säger eller jag ju att Quantum jag Rock. tror ju nummer fem är bästa hästen och har ett bra lopp här. Och Om jag inte minns helt fel så var det just den där jänkarvagnen. Där den säger ju att det, är, att det är intressant. Den ska inte backas ner i fjärde invändigt och bara åka med. Den här ska ju köras lite lagom i alla fall. Så är det ju. Ja. Sen kan vi också säga att kör han bort trean. Så har han ju 150 poäng typ. Mm. Och den är ju från det där UET-kvalet där. Ja. Så den är det ju rätt mycket poäng Den där. behöver visa, visa ja. framfötterna. Men det kommer den att göra, det är jag ju nästan säker på. Vi fortsätter med ja. 15 hästasloppens eh, dag här. Ja. en storserie. Ultra Violet trodde du mm. på senast. Vad fick du se då tycker du? Eh, lite annorlunda körning för den satt... Bra start andra utvändet. Gick på 650 kvar i tredje, tuggade i tredje och sista sväng. det väl inte riktigt som jag hade tänkt mig sista 200 metrarna. Men nu kan det ju bli lite annorlunda från, rimligtvis, ryggledan eller tredje inre är väl det mest troliga eh, från start Och då kan han ju komma på en stretch. Så att den, den är inte slagen överhuvudtaget i lappet. Men jag tror ju likadant där, att det är Johan Unterstein som sitter på leken med nummer tre, Garden, garden Liv. Tar ledningen säkert ganska lätt. Och där, sen ska den ju slås. Det finns de som är ungefär lika bra men just när den sitter i ledningen så. Då tycker jag att den ska vara. Det är tipset och favoriten tycker jag. Svårt lopp i övrigt. Det är många att tänka på här. Ja men hur vinklar vi det då? För det låter ändå som Garden Leaf står med tre ben i mål. Alltså den ska ju kunna ta ledningen och så nu när de har i kroppen, gick i Margareta, där. De åkte ändå till Margareta i februari. I sop, då vet de ju att de möta, kommer att möta väldigt bra hästar. Så att de har ju lagt en liten... Alltså tanken är ju att det är en riktigt bra häst. Det tror vi ju på ultraviolett också. Men just den här gången tror jag att den kan få lite svårt att hamna på rätt plats inför spurten. Finns det någon startsnabb häst i gänget? Äh, var den liv? Ja det är ju den, och det är ju de andra Unterstein-resterna här, Fyran eh, Lady Larissa och nummer fem Charlotte S. som ju gjorde en, en rolig avslutning senast. konrad Lugauer är ju alltid lite, vill ju alltid vara med och nummer sex Jeopardy. Men alltså, vi får nog tänka att Gordon-Liv leder det här loppet direkt till stan. Det kan Nej. ju vara ett litet rött skinke för Logauer också, ja, med ja. det. Ja. Um, tre Gordon-Liv, fyra ledare, Rissa, Charlotta Esso. Mm. Tränas ju av uh, Untersteiner. Ja, tre ja. olika ägare. Och ja. gud, alla vill ha 50 000 kronor av ägarna. Oh ja, Men det är klart, oh ja. det blir ju en faktor i spetskörningen när du kan ha tre stallkamrater ja. i bredd mm. Som, mm. som kan liksom Kanske tagga upp både Conny och yeah. Jeopardy eh, lite extra. Har vi något på högersidan av programmet? Alltså hästar 9-15 som du vill lyfta äh, lite? Ja, ska vi se på en, jag gillar ju den där nummer 10, Liliana Slav, Den tycker jag är snabb. Nu, nu ska den ju ut i årsdebut. Eh, var ju tvåa i sånt där... Eh, fyraårsserien i Kalmar som är en väldigt bra serie faktiskt. Där hittar man många bra hästar. Mm. Att den, den serien gillar jag. Och så gillar jag ju även att Croatia bokorna nummer 14, den gillar jag ju som häst. Så att det, det kan vara en sån där farlig outsider om man tänker i de banorna. De är inte ofarliga alls, men risken, chansen är att gordon liv sitter lagom i spetsen här och bara åker undan i spurten. Men vi håller ju tummarna för ultravg för det är ju lite grann av den hästen vi pratar upp varje gång. Så jag säger inte nej på den här heller. Men nu vet jag inte riktigt var den slår ifrån i det här loppet. I och med att just nu, just inför det här loppet tror jag nog att, i det här loppet kommer det att visa sig att den är inte speciellt är Speciellt inte om den är trängt läge. Och det är den den här gången. Eller så skickar Bosse och bara svarar ja, ut ja. hela Unterstein-armadan i, i första svängen och bara sitter och flinar. Det är en rolig tanke du har där. Men jag tror inte att det är på det viset. Nej. Vi får se hur det blir ja. i det nionde loppet. Vi går till det tionde loppet. Där två Demir KMR är struken. struken ja, ja. Eh, tidigt struken. Och det ger oss förutsättningarna att... sex engelbackus är anmält utan skor för första mm -hmm. gången. Mm. Det är ju kanske den mest avgörande faktorn. Om man ska se på utrustningsändringar anser alltså, jag. Vad tycker du om du får välja mellan huvudlag, barfota eller någon typ av sulki? Vad går det mest ja, barfotan är nog det. Jag lägger, lägger jag lite högre än det andra. Lite, men jag är intresserad av alla ändringar, sådana där ändringar. För de ger alltid någonting. Mm. Men barfotan är nog, det. om jag ska gå igång på något så är det mest det. Mm. Ja, det, det kanske inte bästa hästen. Kuskmässigt så är ju Roger Gingsjö säkert en, en superduktig tjej på alla sätt och vis. Men här så sticker ju ekipaget fyra Farfars rim ut tycker mm -hmm, jag lite. för Markus yeah. Niklasson får ju köra den här typen av eh, K-lopp, alltså Kuskolissens eh, lopp till antalet körda lopp under fjolåret. Han eh, är ju på V75 och rotar och kör mm -hmm, ju mot mm -hmm. mot andra konkurrenter allt som oftast. Plus att han har en bra häst. framförallt ja, framför ja, allt. Jag gillar ju även nummer fem där. SKs Tinkertoy. Det gör du ja. Ja, När den inte möter värre hästar än det är så har den i alla fall chans. Vad tycker du, hur rankar man loppet? 4-5 var ju de jag hade tänkt mig från början. Ja, det är väl bra. Fyra, fem och sen... Vi pratar ju nästan alltid om tian lite grann där, Pintage Ja, Så att den har jag väl som en outsider. Mm, blev diskad i sin senaste ja, start där ja. på på OB. Det var ju halvrad. Du... Ja. Rörig podd idag. Ja, verkligen. Vi har pratat väldigt mycket runt omkring. Ja, Det har vi. Vi är tacksamma för er som lyssnar ändå. Och för er så ska vi bjuda på tre stycken ja. vinnare. Eller, eller de, de bästa spelen som Sören har. Vilka mm -hmm. är det? Jag plockar upp den där Pallas Bo i tredje loppet. Mm. Och sen nämner jag ju hur mycket jag gillar den där Cindy Karaf i, i lopp sju på OB så den måste jag ju ta. Med sig. Och sen är det någon av Untersteiners som rimligtvis vinner från spets. Sen är det bara vem man ska skicka iväg. Som. Jag, jag säger väl garden då också där då i och med att jag är ganska säker på att han tar ledningen. Och Det kommer jag försvåra för ultraviolett, som jag ju tror får slå lite grann nerifrån invändigt där. Ja, det blir inte helt lätt, men roligt lopp i alla fall. Mm. Och fina inför alltså första start är ju 18 och 27. Ja, just det. Eh, sen så trummar det ju igång ordentligt. Det är ju ett eh, jättefint silverdivisionsförsök. Det var på söndag. Eh, Phoenix Photo, och ja, ja. Cicero, TG. Eh, norsken där är Norsken. Ja. Derby, Derby tvåan. Drog väldigt dåligt spår. Ja. Vi har eh, Önna mot Beppe B i... På Färjestad. Ja, på Långfredan. Mm. Så att... Äh, det gäller bara... bara San Matteo. San Moteur. Monteur, just det. Mm, det gäller bara att mm. titta och njuta. Ja. Nu kommer Av, det många. År. Och sen har vi ju kungapokal. Så drottningens pokal Precis, på fredag, men det är inte påsk. På fredagen 22. Nej. Precis, 22 april är det ju ja. det. Och där har vi en jäkla massa bra erbjudanden. Om mm. man vill komma hit och, Jaha, och käka ja. eller kolla på trav. Det blir ju alltså kval till pokallock. Mm -hmm. Den fredagen. Ja. V75 dagen efter går på Halmstad. Så att det just känns det, som att det är västkusten det. som gäller den här helgen. Ja. Ja. Tack för att ni har lyssnat ja. på Travkörets avsnitt 193. Ja. Vi hörs och syns. Det gör vi. Hej då. Hej.